Hej allihopa, här sitter jag och myser i min mysiga myströja. Vad mysigt. Nej, men det är ju faktiskt 1 oktober och det betyder ju att hösten har kommit hit på riktigt. Och vad ska man göra under hösten? Jo, att bara ligga hemma och mysa. Det är det enda hösten är till för, bara som ni vet. Och jag misstänker att ingen kommer räcka upp handen om jag säger: den som gillar att stå ute i regnet och frysa, räck upp en hand nu. Exakt, det var ingen som räckte upp handen. Så, därför tänkte jag köra igång med en hösttag som jag såg på någon YouTube-kanal som jag nu tyvärr inte minns vilken det är, för annars hade jag gärna delat med mig av den här nedanför. Och det är lite mysiga höstfrågor. Så jag tänkte att vi kör igång med den och börjar den här månaden med en sån tag. Jag har sparat ner frågorna i min telefon här. Och som ni ser har jag inte hunnit byta till min Samsung än, men jag ska göra det när jag känner mig mentalt redo. Fråga nummer 1. Topp 3 sminkprodukter i höst. Och de har jag. Och här har jag dem. Och jag ska gå igenom de här med er. Först och främst har vi ett solpuder som jag känner är väldigt aktuellt om man har en tendens att bli likblek som jag. Så jag menar, solpuder kommer, har ingen dött av under hösten. Så länge man inte överdoserar så att man ser helt orange ut. Så. Jag köpte en big size i solpuder, Sephora's egna, som är en av mina favoriter. För jag kände så här, de flesta blir så mycket fräschare och piggare och gladare med bara några så här borstdrag med solpuder. För jag menar, att se likblek och vit och grå ut är kanske inte alltid den bästa looken. Jag vet inte, vissa kan pull it off, men definitivt inte jag. Nästa grej som jag gillar skönhetsmässigt nu under hösten, det är mitt lip balm från Eos. Jag har visat den här förut för er, men den är så skön och bra på läpparna. För tyvärr när det blir lite kyligare i luften så kan man lätt få torra och frasiga läppar. Och då gäller det att smörja in dem så att man är kyssvänlig och god. Min tredje favoritprodukt nu i höst, eller misstänker jag kommer bli det, det är den här ögonskuggan från Bare Minerals. Och det är en sån här liten häftigt munstycke. Men det som är favoriten med det här, det är färgen. Den är typ så här grön, blå, lite mossig och lite skimrig. Och jag kan tycka att det kommer bli så snyggt på mina ögonlock. Jag kommer liksom skimra upp som en glittrig mossa i den krispiga höstmorgonen. Fråga nummer 2. Favorit höstplagg? Enkelt. Först och främst har vi den här tröjan. Den är så skön och gosig. Och den fick jag av mamma i julklapp för typ 2-3 år sedan. Men konstigt nog har den lyckats hålla sig riktigt bra. För att den ser inte sliten ut eller någonting. Så den här kommer jag använda tills den ger upp. Och jag älskar stora mysiga tröjor på hösten. Vem gör inte det? Sen kommer vi till min stora favorit. Och det är de här gosiga strumporna. Alltså hur söta är inte de? Jag älskar de här. Jag kommer ihåg att jag köpte dem säkert på H&M eller Kubus eller något sånt. Men de är så sköna. Först och främst, de är oversize. De är vadderade med någon skön teddy tyg. De har söta hjärtan på sig. Och de ser så här. Alltså vi ser dem bara mysiga ut. Och de är det. Liknande finns säkert att köpa nästan överallt så fort det blir lite kallare. Som sagt, kika typ på H&M eller Kubus så kommer ni garanterat hitta liknande. För jag tror att det var där mina kom ifrån. Sen min tredje favorit, och det är den här nya jackan som ni har sett mig förut. Jag älskar den här, för det var, alltså det är på riktigt, det är typ mitt bästa köp klädmässigt. För den här jackan har jag verkligen fått jättemycket användning för redan. Jag köpte den här på Bershka, eller Perska, jag vet inte riktigt hur man uttalar det, i Barcelona, och jag har redan hunnit använda den typ så här 20 gånger. Så den här är jag supernöjd med. För den är inte så här för tjock och den är inte för tunn, utan den är perfekt med en tröja under nu när det börjar bli lite kallare. Love it, love it, love it. Nu ska vi se, fråga nummer 3. Godaste drycken nu i höst. Självklart är den godaste drycken te. Så därför har jag med mig 3 olika tesorter. Det var 3, ja, det var bara slump. Och självklart har jag med dem i min fina mugg som jag älskar så mycket. Det är mina favoritmuggar som jag har i köket. Så här lagom stor, man måste ju dricka te ur en stor kopp. Det vet man va. Först och främst har vi ett te från Lipton som heter Vanilla Caramel. Den smakar exakt som den låter, vanilj och karamell. Supergod och väldigt, väldigt söt i smaken, så du behöver inte alls någon socker eller så.
Min andra kommer från Lipton den med, och det är Strawberry Cupcake. Det bästa med de här är att de smakar exakt som de låter. Alltså de är så goda. Jag har en tredje från Lipton som jag älskar, som heter Lemon Macaroons. Den är tyvärr slut och den hade jag slängt för länge sedan, så jag kunde tyvärr inte visa upp den idag. Men den är så god. Det är min stora favorit av allt. Så jag ska faktiskt gå och köpa den så fort som möjligt, för den är så god. Min tredje favorit är inte från Lipton, utan det är från Garant. Och den heter Masala Chai. Den smakar som de här chai-te som man kan köpa in på Starbucks eller på Wins Coffee eller whatever. Så himla god. Den är så här lagom kryddig, lagom mysig, lagom mumsig. Och vi ska ju mysa och mumsa oss på hösten. Så den här rekommenderar jag starkt ifall ni gillar chai. Och jag älskar chai. Ska vi lukta bara lite? Åh, gud. Ni som vet hur chai luktar vet vad jag nyss sniffade på. Så gott. Vi går vidare. Och nästa fråga är din go-to frisyr nu i höst. Alltså jag har ju typ alltid samma frisyr, och det är ju typ den jag har nu. Alltså vågigt och typ mycket volym. Men annars är väl en frisyr inbakad fläta, tycker jag är riktigt snyggt. Och det går fort att göra om man får in tekniken. Och det kan typ alla passa i det. Så det kommer nog vara en frisyr som jag har gärna till vardags. Tycker du om Halloween, och hur brukar du fira den? Jag älskar Halloween. Varje år så klär jag och mina kompisar ut oss. Men vi kör ju lite vuxen variant, så vi typ så här sexy nurses, sexiga pumpor. Vi ska alltid vara sexiga av någon anledning. Och så går vi ut och festar. Tyvärr är vi för gamla för att köra bus eller godis. Så det hoppar vi. Vad ska du göra på höstlovet? Jag har inget höstlov, jag jobbar hela tiden. Men tur för mig så älskar jag ju mitt jobb. Favoritserie nu i höst. Jag kollar ju tyvärr inte på serier, inte alls. Jag följer Paradise Hotel, räknas det? Annars så tänkte jag faktiskt börja kolla på Orange is the New Black, för jag har hört att den ska vara superbra. Så den ska jag börja kolla på, för att jag känner mig onormal som inte kollar på serier. Alla andra gör ju det förutom jag. Så jag tänkte börja nu i höst. Favoritaktivitet. Någonting som jag gärna gör under hösten är att sitta in och spela The Sims. Jag älskar The Sims. Och jag har gjort massa roliga familjer. Och vet du vad jag kom på nu? Jag borde göra en YouTube-video om mitt The Sims-spelande. Det kanske är kul. Skriv ja här nedanför om ni vill det. Jag vill inte göra någonting som inte ni tycker om. Sen har vi fråga nummer 9. Favorit höstmånad? Alltså det är ju den månad vi är i nu, alltså oktober. För då har det inte hunnit bli för mörkt, det har inte hunnit bli för kallt, och det har inte hunnit bli slaskigt på vägarna. För jag är lite små allergisk mot mörker och kyla och slask, alltså egentligen hela hösten. Men ja, så det här är lagom, det är fortfarande lite varmt. Vad är det mysigaste med hösten? Det mysigaste med hösten för mig är att man slipper känna det här stresset av att gå ut och göra saker hela tiden. Att bara få sitta hemma och mysa och folk tycker det är okej, det är så skönt. Och jag känner mig så avkopplad och bara, ja, det är okej att ligga hemma och kolla på film eller spela The Sims. Det är inget som dömer mig. Det är inget måste att uppdatera min Facebook om att jag är ute på mysig uteservering och dricker massa goda drinkar. Nej. Och bara ligga inne. Det är så skönt. Alltså jag är så jäkla latmask när jag har ju. Sista frågan. Nej, nu såg jag bort bilden. Nej. Nej. Vilka taggar du? Oj, okej. Jag har ju typ, eller jag känner inte så många YouTubers. Men den jag känner är Kela. Så jag nominerar dig. Jag känner Amir, och han har ju typ blivit en YouTuber nu, så jag nominerar dig. Och sen nominerar jag Anty, för hon är typ den enda YouTuber förutom Kela som jag har träffat. Åh, vad jättesnäll! Tycker ni att det är en rolig idé att göra den här videon, så får ni jättegärna tagga mig den, så jag får komma in på era kanaler och kika på eran hösttag-video. Vore hur kul som helst, så kanske jag får lite tips och råd om typ serier eller andra tesorter. Tack så mycket för att ni kollade. Ha det jättebra och mys ner nu i soffan och ha det super, super mysigt. Love you guys!